och välkomna till Minecraft på Xbox. Ja, så ni ser detta mitt hus, mina regler och ingen annans hus. Här har mitt kök, ska jag säga. Här har jag en ugn, kran, kylskåp och här har jag lite mat. Ja. Här har jag en uppvåning och här uppe är mitt sovrum. Ganska bra saker här. Hej, välkomna. Ja, och min kompis här, Erik, han står här. Kan du säga hej, Erik? Ja, han är lite upptagen just nu. Jag tror att... vad gör du, Erik? Man kan du bara ringa mig med någon telefon för mitt knä. Precis. Så mitt headset sitter bajs. Jag kan inte styra med en armbåge och pinnhand. Okej då. Kan du ringa mig på en annan telefon? Ja. Susan. Jag ringer dig nu. Vi ska bara göra en liten sak här. Sådär. Så fortsätter jag med mitt lilla Minecraft här. Som sagt, Erik är här också. Fast vi spelar live tillsammans. Han är inte hemma. Och här är Eriks hus. Han har ett fint hus också. Vänta. Sen har vi gjort en hemlig väg här under. Som går till mitt hus, till hans hus. Den är här. Gå här. Nu spolar jag framåt. Nu gör jag ett mod. Så, och här är vi. Ja, jag mod igen. Pappa, var ligger din telefon? Där. Sådär. Så filmar jag den. Ja. Och där var det. Och här är hans duschbakar. Här har vi tittat vad det är. Ja. Ja, nu så tänker vi inte bara visa ett hus. Vad ska vi göra, Erik? Jag tänker visa hur man överlever. Man tar ett diamond sword. Hej och välkomna till Minecraft. Och Nu tänkte jag starta. vänta bara lite. Du tar och snacket på min, okej? Nu tänker jag starta. Här är vi. Så, allihopa, välkomna till Minecraft. Hallå, jag åker själv, kan man säga. Här har jag min kompis, var är han? Jag letade för honom. Alltså, det är en äkta kompis till mig. Och jag, ja, jag vet inte verkligen vad han är. Är han här nere? Nästa. Ja. Där är han. Det var någon som ringde på som heter Kvällposten. Han är mitt. Vänta. En korkad kväll. Här är du, Christian. Jag är i kullen. Där är ditt hus. Christian, låt in i mitt hus, okej? Okej. Nu är det knäppt tysta. Jag får nog ringa upp. Vi kommer höra honom nu. Jag går till staden som jag har byggt.
ni honom nu? Kristus, säg någonting. Är det du? Nej, det var inte du. Men säg någonting, Christian. Hej. Det där var min kompis. Men han hade så bra. Jag tror så. Ja, Erik, vi sover, okej? Och sen går jag ut från världen. Jag ska gå ut från världen. Jag ska bara använda ett mod, okej? mitt vardagsrum har mina rum. Ja, mina meloner har växt. Jag vill inte ha dem nu. Vad så coolt är det? Han får inte röra sig. Den där kuben. Fan. Jag dödade den i luften. Okej, vi sover. Okej. Christian, vi sover. Okej. Christian, kan jag skriva sova? Så. I alla fall. Ska jag visa... Nu ska jag gå ut från världen. Dag. Ta den på... Jag är med på mitt hus. Nu går jag ut från världen och jag ska ta den på... Nej, inte på survival, Christian. Survival. Inte okej, då kör jag en egen värld. Men varför går du inte in på min värld? För att jag har inte byggt klart mitt hus. Men jag har diamond och sånt om du vill ha. Nej. Men du kan bygga klart ett hus sen, Erik. Bara när... Vi väntar bara till filmen är slut, okej? Du får komma in på min värld för att jag har en coolare värld. Något sånt där. Jag har en annat skriv. Jag har ett annat textupplägg som är så himla coolt. Okej, men gå in på din värld då. Ja, men du kommer inte ha det textupplägget. Men jag har en sån jättegrym. Jag har textupplägg.